pika pika and pika pika. Pika pipa and pika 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 pika. Pika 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 pika. Primus. Men jag litar inte på Harry. Du kan inte bo kvar på hotellet. Jag kan flytta in hos Astrid för en tid. Jag gör det. Du behöver inte oroa dig. Thank you.
Mm. Det var starkt. Men bra. Riktigt bra faktiskt. 800 liter. I Boden. Snyggt. Ja, vi börjar få fart på maskinen. Men Åsa... Ja, det där får samfället ta hand om. Jag vill inte veta. När man pratar om trollen. Du kommer hit alldeles själv. Du, jag börjar förstå vad du är för en sorts psykoanalytiker. Ända sedan du kom hit och startade din jävla praktik här så har hela byn... Det har inte du något med att göra. Om du visste hur många som jag har hjälpt i den här förbannade hålan. Det är hårda tider nu och det är lätt att råka illa ut. Fan menar du med det? Du borde gå. Det börjar skymma. Ta hand om dig. Hur du står ut. Det är så jävla tryggt. Du kan inte ens laga mat. Jag var ju med på det. Jag gjorde ingenting. Inte ett jävla skit gjorde jag. Hur känner du när du berättar det här för mig? Alla känner likadant. Du måste lita på mig. Han håller på med någon jävla advokat, vet du. Vi kommer inte få någonting. Harry, du måste ta över kontrollen.
jag kommer ta hand om honom. På mitt sätt. Jag såg Åsa nere vid fabriken. Hur skulle det gå till? Du måste vila. Det har varit jobbigt för oss alla. Varenda jävel i denna håla har legat på min analyssoffa. Och nu har jag dem precis där jag vill ha dem. Det är ditt drag, Rune. Nu får du ta hand om offerlammet. Va? Men för helvete! Lyssna! Jag vet precis vad som behöver göras. Allting är förberett.
ja. Jag är tillbaka. Är det något speciellt? Det är mycket att styra upp i den här byn. Du vet fan ingenting. Kamensky. Inga blommor. De ligger på graven. Ja, det är för jävligt. Eller hur? Jag tycker att du ska packa ihop dina grejer och dra. Det här är bara början. Fan, är du med där? Ja. Det är inte lönt att ösla kula på dig. Fan, jag släppat dit dem. Ja, Harry. Det är fan helt otroligt.
Det är en stor fågel. En stor mörk fågel. Den svävar över byn. Sen så lägger den så här på mitt bröst. När jag ska sova. Så är det en bur. För ansiktet. Så att den inte ska kunna picka mig. This old heart of mine, I'll never find. Jag kan inte sova.